Vi står här med Hannes efter matchen. 1-4, vad har du att säga om matchen idag? Ja, det var väl ingen höjdarmatch kanske. Kom inte riktigt upp i nivå tycker vi. Tycker ändå jobbet eller arbetsinsatserna är okej liksom, men vi får inte riktigt till offensiven. Men så är det ibland. Vi får träna vidare. Det är försäsong och man får lära sig av det. Sen får man ta det därefter. Ja men precis, försäsong är det hård träning som är på schemat just nu. Jo, men det är klart att vi försöker träna på så vi kommer i bra form till säsongen börjar. Sen såklart är det roligt att förlora. Men vi får ta lärdom av detta och träna vidare och sen får vi komma ut starkare nästa match. Ja, Mörrum nästa match. Du, ett mål från din sticka idag. Det är ändå positivt att få göra mål. Ja, det var ju mitt första på säsongen så det var ju skönt att man kan bidra lite till laget. Men ja, det spelar inte jättestor roll, men så är det. Ja, det är ju bara träningsmatch. Som sagt, Mörrum väntar nästa match. Tack för idag. Tack.